Ja, hej och varmt välkomna till Bara politik. Ja, idag presenterade Stefan Löfven hur han tänker sig att en regering ska se ut om han röstas igenom som statsminister imorgon. Och idag står det också klart att Moderaterna och KDs budget gick igenom i riksdagen. Så här lät det på Stefan Löfven strax innan voteringen. Det är inte bra för Sverige att vi precis i det här läget, vid sidan om ett oklart politiskt läge, i regeringsfrågan dessutom får en otydlighet om den kommande ekonomiska politiken. Att Moderaterna och Kristdemokraterna nu väljer att göra på det här viset, det är ansvarslöst. Att Sverigedemokraterna visar än en gång att de är villiga att orsaka oordning och kaos genom att bryta praxis, rösta på andras budget, det är mindre förvånande. Men Moderaterna och Kristdemokraterna och deras agerande, det ger nu Sverigedemokraterna ett avgörande inflytande över svensk politik. Och istället borde vi ha kunnat hitta en ordning där vi som inte vill se den utvecklingen skulle ha kunnat komma överens, ta ansvar för Sverige, att det finns vägar framåt som exkluderar att ge Sverigedemokraterna det här avgörande inflytandet. Jag står naturligtvis som sagt var till förfogande på fredag. Jag kommer i varje läge att vara redo att fortsätta förhandla och processa vidare för att få till en mittensamverkan, en handlingskraftig regering som står fri ifrån högerextrema krafter. Ja, med mig här i studion nu har jag Elisabeth Svantesson, ekonomisk-politisk talesperson för Moderaterna. Det här är ansvarslöst av Moderaterna och Kristdemokraterna, säger Stefan Löfven. Vad säger du om det? Jag delar självklart inte den bilden. Vi har ju haft en lång och utdragen regeringsprocess. Hela regeringsbildningsprocessen tar ju dag ut och dag in, vecka ut och vecka in. Men utanför riksdagen så pågår ju allt det som skedde innan vi gick till val. Nämligen vi har gängskjutningar, vi har långa köer. Vi har barn som inte får den hjälp de behöver i skolan. De problemen har ju riksdagen, är ju riksdagen satta att ta tag i. Och nu har vi budgettid i riksdagen. Idag röstade vi om den. Och då menar jag tvärtom det, att ta ansvar. Att lägga fram sin politik, lägga fram en budget inför 2019. Det är att ta ansvar för de problem som Sverige har. Mm. Stefan Löfven menar att man bakbinder en ny regering innan den ens har kunnat formas. Mm. Hur påverkar att budgeten har gått igenom innan vi har en regering? Hur påverkar det regeringsbildningen? Men det, jag tycker att jag kan förstå att man kan se på det här på olika sätt. Men det är ju ingen, regering äger ju ingen budget. Alltså riksdagen har ju finansmakten. Det är där vi fattar beslut om budgeten. Det är där man bestämmer vad utgifterna ska gå till och vilka skatter som man ska höja eller sänka. Och naturligtvis får den regering då som bildas, oavsett hur den ser ut, anpassa sig efter den budget som nu riksdagen har bestämt. Men det kallas demokrati. Så mitt enda budskap till Stefan Löfven idag är just att det här är demokrati. Det är inte ansvarslöst. Mm. Anledningen till att den här budgeten gick igenom och att inte statsministeromröstningen om Kristersson gick igenom är ju för att Centerpartiet och Liberalerna ser annorlunda på vad gäller budgeten än en regering. Så de släppte fram den här. Vad säger du om det? Men vi har haft olika processer under den här hösten i våra olika partier och jag har stor respekt för vilken liksom, slutsats man ändå kommer fram till. De röstade ju på sina egna budgetar och la ner sina röster sen i den sista då, omröstningen mellan KD och M:s budget och övergångsregeringens budget. Så det får jag ha stor respekt för. Jag tror dock att det är väldigt bra för Sverige att vi nu får en budget för 2019. Det har ju rått stor osäkerhet för kommuner och landsting. Vilka pengar har de att röra sig med? Nu vet man att man får 5 ytterligare miljarder under nästa år. Så det skapar ju också stabilitet. Motsatsbilden har ju Socialdemokraterna försökt sätta bilden av att det nu skapar osäkerhet. Jag menar att det är precis tvärtom. Kan det faktum att ni fått igenom en budget vara till er fördel i en framtida regeringsförhandling? Det är ju två olika processer. Men självklart är det ju så att skulle Ulf Kristersson bli den som blir statsminister och bilda en regering så underlättar ju det jobbet för den alliansregeringen. Eftersom det är en alliansbudget som ligger till grund för 2019. Så att det kan ju underlätta om han blir vald. Men om det påverkar själva regeringsbildningsprocessen eller inte, det ska jag avstå från att ha egentligen en åsikt om. Mm. Och imorgon så röstar riksdagen om Stefan Löfven. Och som han själv konstaterat så kommer han troligtvis att falla. Vad vill du ska hända efter det här? Det är ju jätteviktigt nu att talmannen tar den här processen vidare såklart. Och jag tror att kanske vi behöver höja tempot. Det har ju gått 3 månader sedan valet. Det har gått mer än så till och med. Och vi behöver få en regering på plats. Men den bollen och det ansvaret ligger hos talmannen nu. Han får samtala med partiledarna
om att ta den liksom, då, med processen framåt. Mm. Ja, det är hans boll, men ja. vad skulle du önska? Ulf Kristersson har ju lagt fram ett förslag till de andra alliansledarna där han säger att vi, och det förslaget ligger kvar, det vill säga, vi vill ju ha en alliansregering med 4, 3, 2 eller 1 parti, men som ändå utifrån en allianskontext jobbar tillsammans. Det förslaget finns ju fortfarande på bordet. Det är ju inte tillbakadraget. Mm. Så jag hoppas i slutändan att Ulf Kristersson ska bli statsminister, att vi kan ha en alliansregering. Mm. Hur ser du på möjligheten att Centerpartiet och Liberalerna skulle ändra sig och släppa fram en sån? Att nu har ju väldigt många olika vägar prövats och vi får se hur Centerpartiet och Liberalerna nu resonerar veckorna framöver. Hur de ser på processen framåt, och det måste ju partiledarna och partiledarna i alliansen också samtala kring. Mm. Du har inte gett upp hoppet för att de ska ändra sig? Nej, men jag ger inte alls upp hoppet, det ska man inte göra tycker jag. Utan jag tror att det vore väldigt bra för Sverige med en alliansregering som kan ta tag i många av de problem som vi har. Det har varit 4 av en väldigt reformtrötthet. Och alliansen är ju trots allt den samlande reformkraften i Sverige. Vi gick till val på en reformagenda. Vi har i vår budget med många av de förslagen. Och det är ju någonting som vore bra för utvecklingen framöver i Sverige. Om vi får det på plats ännu mer. Och vi ska knyta ihop det med budgeten. Om du får välja en sak i budgeten, vad skulle du säga, vad är absolut viktigast? Ja, men om jag får välja ett tema så är att återupprätta samhällskontraktet. Att... Otippat var. Ja, men när man, ja. Man som medborgare, när man är med och bidrar efter sin förmåga, ska man också kunna förvänta sig att man får, att det funkar. Att det funkar när man behöver sjukvård, att man funkar när man blir utsatt för ett brott och att vi slipper gängskjutningar. Det kan man ändå förvänta sig. Och det skjuter vi nu till betydande resurser för. Stort tack för att du kom hit, Elisabeth Svantesson. Och alldeles strax så kommer Åsa Romson hit i studion. Ja, varmt välkommen hit Åsa Romson. Du är tidigare språkrör för Miljöpartiet. Du har precis släppt en bok som heter Från trängselavgifter i Stockholm till klimatavtal i Paris. Mina 15 år i miljöpolitikens tjänst. Det var en lång titel. Ja, det var en väldigt lång titel. Ibland vill man säga mycket. Ja, men precis. Varför skrev du den här boken? Jag skrev den för att få skriva om det jag tycker har varit allra viktigast under de åren jag har varit aktiv som förtroendevald politiker för Miljöpartiet. Och då både på lokalnivå i Stockholm och på riksnivå i riksdag och regering. Och det har varit just miljöpolitiken, för det är där jag har varit inblandad och också känner att vi har från mitt partis sida haft en väldigt stor... Vi har satt väldigt mycket agendan på det området och nu... I de här tiderna när miljöfrågan diskuteras kanske större och vidare och mer omfattande än någonsin i samhället, då är det ju också väldigt viktigt att politiken reflekterar över hur man kan bedriva miljöpolitik. Och då kände jag att då satt jag ändå inne på en del tankar från mitt perspektiv om hur man har gjort förut som kanske kan vara värdefullt framöver. För det behöver göras mycket mer miljöpolitik nämligen. I boken beskriver du också bland annat åren i regering och vad som hände under flyktingkrisen. Vi ska bland annat en presskonferens som var hösten 2015. Som vi ska kika kort hur det såg ut. För oss har det varit oerhört viktigt att se detta i vita ögat när det gäller verkligheten. Jag ska vara helt ärlig, vi har haft under den senaste tiden ett antal väldigt svåra debatter i partiet just kring verklighetsbilden. Men de senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. Vad känner du när du ser det här? Jag har ju sett det väldigt många gånger och jag känner två saker. Det ena är att det här var en väldigt svår period i Miljöpartiets i vårt regeringsinnehav. Det var vår första mandatperiod där vi satt i regering. Det var en fråga som så att säga, klev upp på arenan, inte fanns när man bildade regeringen men sen skulle hanteras. Det var en av de svåraste åren, tror jag, ur ett flyktingperspektiv. Alltså, vi hade ju otroligt många livsöden i vår hand i Sverige, alltså, som hela samhället handlade. Och det var en väldigt stark rörelse kring det här. Mm. Men för mig i den situationen, just på pressträffen, så handlade det ju faktiskt om att det hade varit frågor tidigare. Och det som cirkulerade i mitt huvud var det som var Miljöpartiets fokus under de här förhandlingarna, till varför vi ändå valde att stanna kvar i regering och försöka få fram regler som ändå var hanterbara. Det handlade om barnen. Det handlade om de ensamkommande och de barnfamiljer som hade kommit till Sverige under den här hösten. Och det var där vi hade
slagits väldigt, väldigt hårt för att de skulle få möjligheten att prövas för permanenta uppehållstillstånd så att barnen fick en trygghet att gå i skolan. Och de där frågorna kom lite och hanterades delvis under presskonferensen som handlade om vad betyder det svenska regelverket? Vad är den faktiska skillnaden för barnen om man har tillfälliga eller permanenta uppehållstillstånd? Och det var liksom den desperationen som någonstans också kom fram. Och då, ja, när det gäller barn så är det väldigt svårt att prata om det utan att få lite där på rösten. Mm. Ja, för i boken så beskriver du ju det som du nämnde delvis nu här, det som föranledde den här presskonferensen. Och då skriver du så här: Stefan var beredd på att bryta upp regeringen och gå vidare utan Miljöpartiet. Hur vindarna hade blåst i den interna socialdemokratiska maktapparaten hade jag gärna velat veta. Var det väljartappet till Sverigedemokraterna som gjort dem så rädda? Och alltså, som jag förstår det här så gick alltså Socialdemokraterna snarare in och ville förhandla om hur regeringen skulle se ut än sakfrågan. I det här. Nej, det var ju sakfrågediskussioner. Vi hade ju haft en månad tidigare än den här pressträffen så hade vi ju en bred uppgörelse, en framtvingad bred uppgörelse mellan riksdagspartierna hur vi skulle också ändra en del regelverk. En del var en kompromiss som inte alls Miljöpartiet var jätteglad över, men vi såg att det var viktigt för att vi skulle kunna hantera situationen tillsammans i riksdagen och inte få de här ytterlighets förslagen från Sverigedemokraterna framförallt då att slå igenom. Nu så ansåg ju då Socialdemokraterna att de förslagen från den breda migrationspolitiska överenskommelsen räckte inte utan de var tvungna och ville ha en ännu större skärpning. Och det var ju den sakfrågedebatt som vi hade. Anledningen till att det är med i boken trots att boken handlar om miljöpolitik är att allt det här inträffar i de mest intensiva förberedelserna för Parisavtalet och Parismötet som var just då samma höst. Annars hade jag nog kanske inte ens valt att ha med det i en bok som handlar om miljöpolitik. Nej, jag beskriver ju och ändå är det det jag sitter och frågar exakt. Om. Exakt, och det är det som är lite spännande. För man skriver 250 sidor om miljöpolitik och så finns det i det inramat kanske 6-10 sidor som handlar om andra frågor och om relationer mellan partierna. Och det är det som ni journalister gärna frågar om. Och det är ofta därför att man anser att miljöpolitiken inte är lika intressant eller man tycker att den är för svår att hantera. Och där hoppas jag att genom att ändå ge en berättelse någorlunda från ett politiskt livsperspektiv så att säga. Så kanske några ändå läser lite mer om miljöpolitik. Mm. För det är väldigt viktigt. Nu sitter vi igen med ett klimatmöte i Polen. Och miljöpolitiken behöver hanteras. För i det här, vi ska tillbaka lite till bara vad som hände här. För då är ändå, Stefan Löfven var ju beredd på att bryta upp regeringen som den såg ut om ni inte gick med på det här. Ja, det var vårt. Hur nära var det ändå? Ni konstaterade ju då att utfallet ändå skulle bli bättre om ni var med i en regering för att ni då kanske skulle kunna påverka. Ja, vi räddade ju den här bedömningen av de 50 000 barn ungefär som hade kommit till Sverige innan den 24 november 2015. Att de skulle ha rätt till en prövning enligt de grundläggande reglerna som Sverige har när det gäller flyktingar. Det vill säga att man kan ha hur nära var det att ni faktiskt ändå lämnade? Nej, det var ju väldigt nära såklart. Därför att det här gick ju emot Miljöpartiets politik. Och att sitta och hantera det i regering var ju inte något förstahandsval. Problemet för oss var ju naturligtvis att det hade varit väldigt lätt, menar jag, för oss att bara säga att det här går inte, vi kan inte sitta kvar i en sån här regering och sen gå därifrån. Men det här var det lätta steget. Problemet var ju naturligtvis för de här flyktingarna. Vad hade hänt då? Jo, vi visste ju då vilka regler som Socialdemokraterna och Moderaterna var ganska överens om. Det hade vi hört både i de här förhandlingarna och i de förhandlingarna vi hade med Socialdemokraterna. Och de reglerna var mycket, mycket värre. Och då var ju vårt ansvar, tyckte vi, faktiskt att ändå stå upp för att få så bra regler som möjligt. Mm. Hur är det att sitta i en regering med Socialdemokraterna? Det var ju första gången Miljöpartiet satt i regering och med då det parti som har suttit vid makten mest av alla partier. Ja, men det är ju speciellt. Det är en läroprocess, men jag skulle vilja peka på att det var också en läroprocess för Socialdemokraterna. För det var första gången som de, alltså under normala omständigheter, satt i en koalitionsregering. Och det är ju ett sätt, och det måste man ju också lära sig, så att säga. Och det var både ris och ros, eller på att säga. Nej, men det var på vissa sätt så gick det bättre än vad vi, åtminstone jag och Gustav som partiledare, såg
att det kunde ha gått med samarbetena. Man samarbetade ganska väl i de departement där vi hade delade statsråd, alltså det fanns både socialdemokratiska och miljöpartistiska ministrar. På andra områden så var det svårt. Socialdemokraterna är ett parti som har präglat mycket av svensk politik. De har mycket större kännedom om statsapparaten. Så det är naturligtvis en svår sikt. Vilka områden utöver att ni var oense i migrationspolitiken var svåra? Nej, det fanns ju en rad områden som inte var enkla alla gånger, men jag tycker samtidigt att vi la oss vinn. Och jag poängterar väl delvis i boken att en positiv överraskning där kring energifrågorna var väl att trots att det fanns väldigt mycket misstänksamhet, inte minst från mitt parti gentemot Socialdemokraterna, åtminstone när det leddes av Stefan Löfven som ju i sin bakgrund hade varit väldigt tuff och hård kärnkraftsförespråkare, upplevdes det som. Då tyckte jag naturligtvis att kärnkraftsmotståndarna i Miljöpartiet att det här var väldigt suspekt. Men i de frågorna så lyckades ju vi tillsammans partierna ta oss an frågan på ett, tycker jag, modernt och verklighetsanpassat sätt. Det vill säga titta på vad är utvecklingen på energimarknaden och vad står kärnkraften och förnybart och vattenkraften. Vilka behov har man för att komma framåt här och också lyckades sy ihop en bred överenskommelse. Så här i efterhand, är det någonting som skulle gjort annorlunda? Ja, jag går in på att jag tror att vi hade behövt en djupare analys direkt efter valet 2014 i Miljöpartiet när det gällde vad valresultatet egentligen sa. Därför att om du minns, det är nästan länge sedan nu, men opinionsmätningarna före valet var ju ganska felaktiga. De mätte ju framförallt Sverigedemokraterna helt fel, vilket gjorde också att det blev följdmätningar som inte stämde. Vi gick in i ett slutskede i valrörelsen och trodde att vi var ett mycket större parti än vad vi sedan visades på valdagen. Och tappet var nog inte bara valnatten, liksom, utan det var nog, eller dagen före, utan det var nog lite mera. Så det hade vi liksom inte fått in. Våra förberedelser på regering var liksom att vi var lite större än vad vi sen då blev. Och mycket av de svårigheterna vi hade nog varit lite enklare att hantera om vi hade lyckats med, vilket vi hade hoppats, att vara flera partier, inte bara två. Att sitta som det lilla partiet när man är två visade sig vara lite mer komplicerat. Framförallt i bilden vad som satte, så att säga. Det blev liksom en vinnare och en förlorare. Så att jag tror att man vinner väldigt mycket på att kanske om man har koalition och kanske då med Socialdemokraterna, att man är mer än en. Borde ni ha gått in i regering med Socialdemokraterna överhuvudtaget? Eller kanske varit mer samarbetspartner som Vänsterpartiet? Strategiskt, taktiskt kanske man inte skulle ha varit det. Men jag tror att vårt resonemang då, och det är ju så partiet resonerar nu också, vilket jag stöder helt och fullt, det är ju faktiskt att i första hand titta ändå på sakfrågorna. Och där är ju dilemmat för oss som kämpar för miljön och klimatfrågorna, att vi kan inte vänta. Vi kan inte säga att nej, men av taktiska skäl så sätter vi oss inte i regering och påverkar nu, utan vi går ut och opinionsbildar och sen väntar vi 10 år och genomför det här sen. För då har 10 år gått i klimatpolitiken och det har vi inte tid med. Mm. Våren 2016 så lämnade du som språkrör. Så här skriver du om den tiden i din bok. Det började glunkas i partiet om jag inte höll måttet som språkrör. Om att jag inte höll måttet som språkrör. Och när Peter Eriksson, som tidigare mångårigt språkrör och nu EU-parlamentariker, gick ut offentligt och pekade på mina låga förtroendesiffror som partiledare, händer det som ofta händer i en organisation när en äldre profil recenserar sina efterträdare i negativa ordalag. Lång mening där. Varför tror du att det landade i att det var du och inte Gustav Fridolin som fick lämna? Det är ju en process som valberedningen i Miljöpartiet vet mer om egentligen än jag. Men det är min spaning och den information som jag såg och också delade den analysen var att det fanns en osäkerhet. Man var väldigt, delar av partiet var väldigt osäkert, tyckte att det hade varit en så lång jobbig period att man såg att man ville liksom, man önskade sig till ett säkrare läge och då visste man inte riktigt. Är det bättre att satsa på att ha is i magen och stå kvar som det är? Eller ska man vända och satsa så att det är nytt redan 2016 inför valet 2018? Och jag tror att i och med att vi har delat ledarskap i Miljöpartiet och det finns två, så fanns ju möjligheten då att göra både och. Både satsa på att ha kvar och att förnya. Och det blev på sätt och vis den kompromiss där helt olika falanger som kom med helt olika problembilder på vad det var som var problematiskt i partiet. Då landade man i att, då fick alla sin vilja igenom. Man låter en gå, man låter en stanna. Vilken falang var det som inte ville att du skulle gå kvar?
Nej, men det fanns olika grupperingar som gjorde analysen att det var tvunget att för att hitta en ny ansats och komma närmare liksom, till tals med väljarna, så var man tvungen att byta någon, så att säga. Mm. Ja, men det förstår jag. Men just att det föll på dig. Det var ju många som var förvånade över det. Ja, nej, men det var ju, Peter Eriksson företrädde ju den falangen till exempel. Mm. Stort tack för att du kom hit, Åsa Ronsson. Ja, varmt välkommen hit, Mats Persson, ekonomisk politisk talesperson för Liberalerna. Tack så mycket. Du, det tycks råda ganska stor oenighet inom Liberalerna just nu. Det börjar bubbla om Stefan Löfven nu inte tolereras av riksdagen imorgon, vilket han troligtvis inte gör. Så är det inte helt osannolikt att Ulf Kristersson blir nästa kandidat att rösta om igen. Vad är det som händer inom Liberalerna i den här frågan? Om vem som ska vara statsminister egentligen? Ja, vi har olika uppfattningar i partiet om det. Och så får vi väl se nu vad talmannen gör. Det återstår ju att se. Han tycker jag har hanterat den här hösten klokt. Han verkar vara intelligent och tänkande. Så vi får väl se vad han gör nu i nästa steg. Det är det ju ingen som vet. Men visst har vi olika uppfattningar i vårt parti, så är det. Och som jag tolkar det så gick Liberalerna mer eller mindre med på den här överenskommelsen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Men att det var Centerpartiet som gjorde att man till slut och ändå sa nej till Stefan Löfven. Vad är din uppfattning om det? Ah, man ska nog vara lite försiktig med att läsa alla tidningsartiklar. Det är... Lobby på tidningen. Ja, alla andra medier också. Ja. Men det spreds en del rykten och så. Vi har inte tagit något beslut hur vi skulle hantera det här budet från Socialdemokraterna. Och det fanns ju en hel del problem med det budet. Det fanns ju ingenting om arbetsrätten till exempel. Och det är klart det var en viktig del för oss i Liberalerna och det fanns inte med. Så att jag kan inte bedöma hur det hade landat i partiet till slut. Men det var inte så att det fanns en bred enighet och att det var givet att säga ja. Så enkelt var det inte. Mm. Bland annat så har ju partiledaren Jan Björklund och partisekreteraren Maria Arnholm pekat ut som någon som ändå vill ta steget mot Socialdemokraterna. Upplever du att det är så? Ja, jag vill inte peka ut enskilda individer så, men det är klart att åtminstone har man velat att vi skulle föra den här förhandlingen. Mm. Det har ju varit tydligt och där har ju jag haft en annan uppfattning. Jag har ju tyckt att det var fel. Men det är ju så i politiska partier ibland att man har olika uppfattningar och jag tycker inte det är konstigt utan jag tycker nästan att det vore tvärtom konstigt om man alltid var överens. Och det är vi inte, vi har olika uppfattningar och då ibland så kommer det upp till ytan. Precis, för man meddelade ju efter de här mötena som var i partistyrelsen för någon vecka sedan i alla fall att man var beredda på att det fallet väg att släppa fram Stefan Löfven. Du menar att det här inte alls skulle vara bra för Liberalerna? Nej, jag tycker att det vore bättre för Sverige om Ulf Kristersson blev statsminister och jag tycker att för Liberalernas del så tror jag att släppa fram Stefan Löfven är helt fel väg att gå. Titta på de senaste 4 åren, det har ju varit gängkriminalitet. Vi har en skjutning i Malmö idag 8:30 mitt i centrala Malmö där en gängledare enligt uppgift mördas på öppen gata. Vi har framväxten av parallellsamhällen, vi har skolan som inte fungerar och den här regeringen vi har haft med Socialdemokraterna och Miljöpartiet har ju varit helt oförmögen att ta itu med de här problemen. Så att ge den regeringen förnyat förtroende tror jag är fel väg för Sverige. Jag har respekt för de i mitt parti som tycker annorlunda, men jag tycker att det vore helt fel. Mm. Och jag ska säga, hur allvarlig är de här stridigheterna inom ett parti i en sån här viktig fråga när det verkligen gäller? Kan det skada Liberalerna? På kort sikt kan det säkert ge intrycket av ett parti som är lite splittrade, men på lång sikt handlar ju detta, det handlar ju på riktigt vilket vägval ska Sverige göra? Vilken statsminister ska vi ha? Vilken inriktning politiken ska det vara? Och också för Liberalernas del, vad behöver vårt parti? Ja, vi är numera det minsta borgerliga partiet. Vi ökade inte i det här valet, till skillnad från både Centerpartiet och KD som ökade. Och vi behöver ju fundera på vår roll i svensk politik som uppenbarligen har varit för otydlig. Och då menar jag att då är det dåligt i det läget att också släppa fram Stefan Löfven. Du är ju insyn i både riksdagsgruppen och i partistyrelsen i och med att sitter i båda. Vad skulle du säga, vilken sida är tyngst just nu? Är det 50-50 eller är det någon sida som är tydligare? Eller hur ser det ut? Nej, jag vill inte i media hålla på och liksom
kommentera det så, men vi har olika uppfattningar. Det är om vi säger så här, då, hur rimligt eller orimligt är att Liberalerna skulle ändra sig ifall till exempel släppa fram Ulf Kristersson som statsminister, trots att det skulle behöva ett SD-stöd? Jag kan inte bedöma det faktiskt. På riktigt, det vet jag inte. Och vi får väl se vad talmannen gör framöver kommande veckorna här nu. Mm. I budgeten så hade ju ni mandaten att kunna påverka hur utfallet skulle bli. Men det har ni egentligen inte i frågan om regering, om det nå till exempel är de alternativen som har stått hittills i alla fall. Hur mycket påverkar det vad Centerpartiet tar för beslut, tror du? Hur ni agerar? Liksom. Ja, men du har ju helt rätt. Alltså, Liberalerna, vi är idag inte den politiska kraft vi vill vara. Och ett tecken på det är ju att våra mandat inte behövs för att avgöra vilken regering vi har i Sverige. Det är Centerpartiet som avgör det. Och det är därför som det inramningen i media och diskussionerna är som de är, att det blir väldigt mycket fokus på Centerpartiet. Det är inte så konstigt. Och det är klart att för Liberalernas del så betyder ju det att våra röster behövs inte för att avgöra vilken statsminister det blir. Mm. Så du menar att ni ändå på något sätt sneglar på vad Centerpartiet gör? Eller sneglar de på vad ni gör också, även om inte era röster är det som avgör? Nej, vi har våra diskussioner i våra respektive partier oberoende av vad den andra gör. Och det är klart att vi i Liberalerna har olika uppfattningar och att det är tydligt att vi har det. Det är ju ett tecken på det. Att, annars hade vi bara gjort precis som Centern gör, och det gör vi ju inte. Utan vi gör ju en självständig analys vad vi tycker är bäst för vårt parti. Men man kan ju fundera på när ens röster inte behövs för att avgöra vilken statsminister det är. Om man då ska ta ett sånt historiskt vägval att släppa fram en socialdemokratisk statsminister, om det är rätt väg att gå. Jag tycker inte det. Mm. Precis som du säger, ni är ganska bra kompisar med C. Vad vill se egentligen då? För det kan ju säga ganska mycket om vilket håll Sverige går. Om jag visste det, då tänker jag att jag skulle kunna sälja det till högstbjudande på Blocket. Men det vet jag inte. Men vad är din bild? Kan du se hur det på något sätt... Nej, jag kan inte bedöma det. Jag tycker det verkar väldigt svårt att analysera Centern, tycker jag. Jag noterar ju att de sa nej till Socialdemokraternas bud. Och det är klart, om jag ska försöka tänka mig in i deras perspektiv, så är det klart att eftersom det inte fanns någonting med där kring förändrade turordningsregler, göra arbetsmarknaden mer flexibel, så gissar jag att det har varit en viktig fråga för dem och en huvudanledning till att de sa nej. För det var ju också en av de frågor i mitt parti som har varit uppe till diskussion kring att det inte var med. Mm. Är det ens möjligt? För Annie Lööf var ju väldigt hård i retoriken i anförandet när man skulle rösta om Kristersson, och Jan Björklund har ju sagt att han har lovat sina barn att han inte på något sätt ska bidra till att SD får inflytande. Är det ens möjligt för C och L att ändå ändra sig och kanske släppa fram Kristersson, skulle du säga? I Liberalerna har vi ju den diskussionen nu om vi ska göra det. Mm. Och vi får se var vårt parti landar. Vi får se om det ens är Ulf Kristersson som föreslås. Det vet vi inte. Talmannen kanske väljer en annan väg framåt. Så det vet jag inte. Mm. Och hur Centerpartiet gör har jag ingen insyn i. Mm. Och ni är öppna för att, Annie Lööf skulle kunna vara statsminister? Ja, det är om talmannen vill gå vidare med en mittenlösning med C och L på något sätt. Och så får man väl titta och analysera det såklart. Tror du att det skulle underlätta att luckra upp på något sätt med en sån omröstning? Vi får väl se vad talmannen gör, men jag tycker att någonting måste ju ske här nu, för att de politiska förutsättningarna fanns inte för att välja Stefan Löfven. Socialdemokraterna var inte beredda att backa tillräckligt mycket på arbetsmarknadspolitiken. Mm. Och det beror väl, gissar jag, på antingen deras kopplingar till LO, men det kan också bero på att Vänsterpartiet ju hade inflytande på de här förhandlingarna, för att den Stefan Löfven-konstellationen som diskuterades krävde ju Vänsterpartiets stöd. Och det är klart att ska de stötta Stefan Löfven som statsminister, så kräver de naturligtvis ett politiskt inflytande för att göra det. Och det tror jag var anledningen till att Socialdemokraterna inte backade på den. De backade ju faktiskt inte knappt en millimeter i synen på arbetsmarknaden, och det måste ju bero på någonting, och jag tänker att det beror på LO och jag tänker att det beror på Vänsterpartiets inflytande. Mm. Och idag röstades en MKD-budget igenom i riksdagen. Hade du heller sett att det var en alliansbudget?
Jag hade hellre sett att Liberalernas budget hade gått igenom. Det var mitt förstahandsalternativ. Nu blev det inte så, men M och KDs budget är också en bra budget. Den innehåller rätt så mycket allianspolitik och där finns delar av det som också Liberalerna tycker är bra. Men helst av allt skulle Liberalerna ha vunnit. Stort tack för att du kollade. Eller du kollade. Stort tack för att du var med. Och jag ska säga stort tack för att ni kollade. För det här var allt för ikväll. Och vi är tillbaka om ett par veckor tror jag. För det här var säsongsavslutningen av Bara Politik. Ja, hej och varmt välkomna till Bara Politik. Ja, idag presenterade Stefan Löfven hur han tänker sig att en regering ska se ut om han röstas igenom som statsminister imorgon. Och idag står det också klart att Moderaterna och KDs budget gick igenom i riksdagen. Så här lät det på Stefan Löfven strax innan voteringen. Det är inte bra för Sverige att vi precis i det här läget, vid sidan om ett oklart politiskt läge, i regeringsfrågan dessutom får en otydlighet om den kommande ekonomiska politiken.